Jag för min del har er, kära Tintin, att tacka för mitt liv, eller åtminstone mitt förstånd. Dockan som ni lät lägga i min säng blev mycket riktigt träffad av en blåspil. Fakiren, han har rymt igen. Åh, den skurken, han låste dörren utifrån. Vänta, jag har en uppsättning dyrknycklar. Ja. Men när vi får upp dörren så är det lönlöst att försöka följa efter. Han har hunnit för långt. Men vi tar honom nog senare. Först går vi tillbaks till palatset och skickar hit folk som kan ta hand om de andra fångarna. I skyghet, er son, han är bortrövat. Två män förde bort honom i en bil. Fort till slottsgaraget. De kan inte ha hunnit långt. Pass på, håll i, för nu bär av. Hänger ni med där bak, i pontarna? Vad blir det kurvigt? Där borta syns de. Förfärda chefen, öka farten! Omöjligt, hon får så mycket gas som tål. Vi är redan närmare. Men den där röken, vad kan det vara? Oj, bilen har störtat ut för branten. De sladdade nog i kurvan. Han klättrar nog ner och kollar bilvraket. Och då snor vi hans bil och sticker. Men tänk om det är ett trick. Det ska vi nog ta reda på. Han klättrar inte ner. Han vände tillbaks till palatset. Och då är vi utan bil. Nej du, ditt rötägg! Aha! Där uppe har de skurkarna gömt sig. Vilken tur att jag misstänkte något. Omöjligt att träffa honom. Han gömmer sig bakom bilen. Ta pistolen och passa på honom. Så sticker jag med grabben. Ja, chefen! Men var tog Tintin vägen? Jag ser honom inte längre! Upp med händerna, din bandit, och kasta pistolen. Just precis. Den ser lite bättre ut. Och nu, när jag har din pistol också, så kan jag avslöja att min inte var laddad. Vilken tillfällighet! Jag hade också precis slut på mina patroner. Så nu blir det en fight mellan oss två. Tack ska du ha där uppe, som skickar ner ett stenblock och hjälper mig. Din kompis blev träffad. Milo, vakta fakiren, så klättrar jag upp efter den andra boven. Tusan också. Den där valpen är efter mig fortfarande. Vad ska jag hitta på? Det där stenblocket ser bra ut. Några steg till lilla gubben så... Ett jätteblock kommer ner. Fort, åt sidan. Äklar också, det missade. Jag faller ner.